Det ena är en film där jag har valt att följa ett band som gör någonting som kallas gerillaspelningar. Och bandet har alla sina instrument och allting med sig färdigriggat i en bil och har spenderat sommaren med att åka runt i Sverige, stanna på olika platser, spela sina låtar och sen åka vidare. I dagarna två träffas konstnärer från hela världen och från Norrköping. Varför då? Vi träffas för att umgås, berätta om vad vi gör och för att inspirera och berika varandras arbeten. Men det jag vill understryka är att det är inte bara konstnärer som deltar i den här träffen, utan Vision Forum är ett nätverk som knyter an konstnärer, kuratorer, forskare och andra som har som en gemensam nämnare att vi arbetar med samtidskonst fast vi gör produktioner och arbetar i olika roller kring det. När du säger samtidskonst, kan du exemplifiera? De konstnärer som är med och presenterar sina projekt här gör bland annat filmproduktioner och performance. Vad är en performance? En performance kan man väl säga att det kan till exempel vara ett konstverk som framförs inför publik. Och vi kommer ta del av performance som görs här på Norrköpings konstmuseum i Harlekinen. Och då är det konstnären själv som framför ett performance inför de övriga besökarna. Och sen kommer vi ta del av dokumentation kring performance och även ha ett öppet samtal kring hur man dokumenterar performance och hur man kan göra publikationer om olika performativa aktiviteter. Det är morgon i skogen! Här är en går sin vanliga morgonpromenad! Din andra film, där är du ju själv med och jobbar. Ja, där är det jag och ett team på fyra andra som har använt konceptet ifrån Guerilla Gig och åkt runt stan här i Norrköping och visat stumfilm där jag då har läst text till den här stumfilmen med megafon på väldigt hög volym. Och själva historien är en fabel om en här räv, vilket har bidragit till att vi alla har varit maskerade till rävar. Frustande av raseri! Böck av, rävjävel! Skrek han. Gör inte dummare än du är och dra härifrån! För mig är det i grunden en fråga om demokrati och demokratiska värderingar. Och jag ser de här projekten som en form av att väcka frågor kring vad man får och inte får göra i det offentliga rummet.